Pettersson backen. Nu ser det helt säkert ut. Han försöker ta i ensta vägen. Han lyckas också placera till där. Han ligger grönt. Och vi har fortsatt känsla med det här. En sylvässe rollmanne. Och det är Jonsson som kappar lite positioner. Och Prince går varmare och varmare. Den skuggiga spåret. Där ligger till den just nu. Nu hittar Jonsson som han vill ha. Jag vill ha det. Jag vill ha det sista skottområdet på gång. Och så ser vi att Rickardsson är fram. Och får gå ut i sol på solsidan. Och nu går vi på och då sätter han fart Jonsson.